Ja, hej på er allihopa. Just nu är jag ute och går. Jag tänkte att jag ska spela in en vlogg just nu när jag är ute och går. Framkameran ska jag säga, inte något annat. Ja, det är lite svårt med att få fram orden. Men det gör ju ingenting. Nej, men man kan väl säga som så här, det är ju väldigt skönt att vara ute och gå. Just i detta läget. Jag vill inte filma något hus, utan det är bättre att jag filmar mig själv. Det är så väl om jag ska nu filma något. Skulle haft en sån här sånt där stativ, vet ni. Men nu har jag inte det. Nu får den ju ta ett sånt det. Nej, men oj, fel. Så här får det bli då. Nej, men det var några som gick bakom mig som jag tänkte jag får gå förbi dem och pausa lite när jag gjorde min engelska ASMR. Så det var därför det blev ett litet hopp där. Och det tycker jag är väldigt bra. Jag vill ju inte filma dem som inte vill bli filmade. Det är min grej, att inte filma dem som inte vill bli filmade. Ska vi se nu då när den här vloggen kommer upp. Jag vet inte riktigt när, men det blir nog här fram på. Skulle jag tro. Ja, nu kanske ni undrar varför jag är så glad idag. Jo, man får ju vara tacksam för livet. Ändå. För en dag så kan det vara slut. Och så att jag säger det, att var tacksamma för livet ni har. För jag är inte rätt person till att säga detta, men livet är kort. Så ta hand om varandra. Det är er älska. Eller ja, man behöver inte älska alla, men jag tycker det är viktigt att man säger att allt bör kunna göras. Alltså, det är så typiskt med den här trafiken nu. Visst, på är väl en runt 9 på morgonen, men och det kommer redan en tung trafik. Så ja, det är ju jättekul. Men jag säger det, ta hand om varandra. Uppskatta det man gör. Och det här är faktiskt ingenting mot någon. Utan det här är mer, ska vara en självklarhet tycker jag. Vi hörs i nästa film, så får vi ju se. Jag gör kortare vloggar, det blir inte långa vloggar. Utan det blir kortare. Istället för att spela in en 3-4 timmar lång och sen ska man sitta och editera det till 20 minuter här. Det går inte. Men vi hörs.